Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Det här, god kväll allihop, eller god dag eller vad det är. Det här blir ju en podd som blir i skrattens täcker idag, för att idag har vi bjudit hit en god vän, Morgan Östergren, som är med oss här idag. Och han är ju känd, tror jag, i de flesta Kisskretsar för att vara en vinylnörd. Men jag vet inte om de känner till det, att han håller på att sälja ut hela sin jävla vinylsamling för att renovera hela kåken. Så att, jaha, säger han det. Men han har i alla fall kunskapen kvar. Vad tror du, Bernt? Jag tror att det där sitter någonstans. Och jag vill inte berätta var det sitter, men det sitter, det gör det. För att de här vinylfantasterna, de kan svara på minsta lilla pressning och minsta lilla pillepill skriver längst in närmast etiketten. Så att jag tror att vi kommer få lära oss allt idag, Marco. Allt. Åh, herregud. Vi har ju redan lärt oss i en podd om studioteknik och inspelning. Och vi skulle prata Creatures och så hamnar vi om studioteknik. Och nu ska vi prata om vinyler. Det är inte mitt största intresse sen, vad blir det? Nu ska vi inte ljuga här, men 2005 när jag sålde alla mina vinyler. Men du har ju någon kvar, va? Du och Clifford, framförallt Clifford, har ju försökt peta in mig och tagit med mig på sådana här vinyl-shoppingrunder. Och så frågar han helt enkelt, känner du ingenting nu? Nej. Nu då? Nej. Ja. Det är butik efter butik. Men välkommen, Morgan. Presentera tack, dig själv. Tack. Presentera mig själv. Morgan, jag är väl inte den som kanske visar mig eller hörs så mycket. Jag är inte så mycket för det egentligen. Men vem är jag då? Jo, del av Kiss in Time, som alla vet kanske. Ja, och då stod du ju på scen. Nej, jag syns inte så mycket. Ja, nej. Jag var inte så bekväm kanske. Men nej, jag gillar ju att planera och fixa istället. Ja, det är du en jävel på. Du vet ju du, Mark. Ja, du är en jävel på planering. Det kan jag säga. Det stödet jag hade utav dig på planeringssidan, den kan man inte bara ta bort så där. Det var fruktansvärt bra. Men vi alla hade ju våra kunskaper, så att säga. Det är ju därför det funkar så bra. Jo. Och då är vi, för de som inte känner till Kiss in Time, mer än att det är en schysst Kiss-låt. Är det här åren 95 och 96 vi är på? Eller var är vi i tiden? Och nej, var är vi i rummet? Det här är precis innan du kommer ut ur garderoben. Eller så har du kommit ut ur garderoben. Det är precis där i svängen. Var är vi någonstans? 2015 första. Ja. Och 2016 första. Andra. Mm. Ja. Och sen fick både jag och Morgan en skattesmäll, om man säger så, och funderade på livet, är det värt det? Och vi fick ett stöd faktiskt utav en insamling som gjorde att förlusten inte var lika stor som tur var. Men det är ju fantastiskt roligt att hålla på liksom, men det är ju extremt mycket jobb alltså. Det är... Men det är den här känslan att göra en sak för andra och se andra lyckliga. Det gör mig lycklig i alla fall. Så att man hann ju inte själv uppleva så mycket. Visst, jag hade 2,5 timme själv med Bruce Kulick där nere och fotade honom och allt det här. Och vi pratade och så. Och vi hämtade ju honom på flygplatsen också, kommer vi ihåg. Det var spännande. Och sen hade ju du lite äventyr med honom i bilen när du åkte och lämnade honom tillbaka till hotellet.
Den kan du väl dra lite fort, vad som hände där? Ja, det kan väl göra. Vi skulle åka ifrån Expot och senaste Expot och skulle skjutsa han till Hotell Anglais nere i Kungsträdgården. Han och hans manager sätts i bilen, jag hoppar in. Jag är ju sjukt trött, som alla andra. Åker ner vid Stureplan vid Svampen, sen tar jag höger efter Svampen när vi kommer från Strandvägen. Och det är ju enkelriktat där. Och jag bara, vad i helvete liksom. Så ska jag backa ut, bilarna möter mig, blåljus i bakgrunden. Polisen nappade upp på oss direkt liksom. Bruce säger, I think the cop wants to talk to you. Ja, jo, jag förstår ju det här liksom. Kör in till kanten, knackar på rutan. Jag vill vara ner, polisen säger, vad i helvete håller du på med? Är du full eller? Och då säger jag, nej, jag har lite bråttom. Jag kör en kändis till flygplatsen, måste förbi hotellet. Det är lite brådis. Dra till med en rövare liksom. Han säger, kliv ur bilen, ställer mig bakom bilen. Polisen frågar, körkort? Ja visst. Och så säger han, aha, vem är det som sitter i bilen då? Nej, det är Bruce Kulick, gamla gitarristen i Kiss liksom. Han bara, aha, vad är han nu för tiden då? Nej, han spelar i Grand Funk Railroad och sådär. Hur gammal är han då? Liksom. Ah, 62. Ja, du vet, jag gillar ju Killswitch Engage och sånt där. Det kanske du har hört, sa han. Ja, nej, det är väl inte min smak. Han bara, ja, men hoppa in i bilen, säger han. Jag hoppar in. Följ mig, säger polisen. Så han åker runt med oss runt kvarteret, ställer sig framför hotellobbyn på Hotell Anglais. Han hoppar ur bilen, öppnar bildörren, eller hoppar ur då och gör tummen upp och skrattar liksom. Och pekar mot hotellingången, typ framme. Och då säger Bruce till mig, Morgan, did you tell him I was a former member of Kiss? Du ska prata om någonting som Bernt älskar. Ja, men jag har en fråga till Morgan. Ja, tar jag frågan. Vi har ju pratat väldigt mycket om Creatures of the Night. Skivan, boxen, allting. Yeah. Och vi konstaterade att jag äger 3 stycken, vilket var fler än vad jag trodde. Jag har en amerikansk som är oöppnad, som jag tror att den är köpt någon gång när det begav sig. Och dels har jag en fråga om den. Är det någonting man ska öppna? Det är fråga 1, och vänta tills jag är klar. Och sen har jag en norsk också från 82. Och sen så kommer vi till huvudpunkten. Det kom en annan version lite senare, utan smink, men med läderbyxor på baksidan, eller som jag tror Gene Simmons skulle ha sagt, rumpa. Yes. Jag tänkte jag slänger in dem där i potten, och så kan du berätta i övrigt. Vad ska man ha för Creatures of the Night-skivor? Vad kostar de? Hur många behöver man? Och du får fortsätta så mycket du bara orkar. Ja, hur många man behöver, det är väl smak och tycke, vad man är intresserad av. Jag menar, man kan ju djupdyka hur långt som helst beroende på hur man samlar och vad man vill samla på. I mitt fall var det ju liksom inte bara... Jag menar, Creatures är väl kanske inte de skivorna, eller den titeln i Kiss-katalogen, som har skivor som är speciellt roliga, skiljer sig markant från mängden liksom, i omslag, eller om man tittar på olika utgåvor från olika länder liksom. Utan det är ju mycket labels och matrixnummer etc. Och det är ju där jag har varit nedgrottad liksom, olika typer av pressningar från olika pressing plants. Och det är ju många med mig som är där och fingrar fortfarande, eller ja, samlar på det här sättet också. Vad menar du med den här pressing-grejen? Vad är det för någonting? För de som på sånt här? Som Creatures of the Night till exempel. Den pressades ju av PRC Recording i Compton i Kalifornien då. Och i Richmond, Indiana. De hade 2 pressingplats. Och det var ju de som pressade första pressen av Creatures of the Night. Som kom ut i USA då. När var det? September, oktober 82? Var det det? Ja, det var... Ish, 13 oktober. 13 oktober 82. Ja, då kom den ut, men den måste ha pressat den en stund innan.
Nej, precis på morgonen förstår du väl, Bernt? Ja, direkt på morgonen. Mm. Ja. Nej, men det är väl... Och där har ju jag liksom grottat ner mig då i olika initialer, etiketter och så vidare. Labels, you name it liksom. Och man kan ju utläsa ganska mycket där liksom. Vad, vem som har mastrat och vem som har kuttat. Och det är lite olika beroende på pressing plant också, hur man liksom delger det här. Det kan ju delges inte alls, eller så delges det i initialer och så vidare. Och det är ju liksom på ganska djup nivå liksom, men det är där jag har varit och höll på liksom. Kan du utveckla ordet mastra och kutta för de som inte har hamnat i det linkot ännu? Nej, men som man gör ju olika saker på olika ställen så att säga. Jag menar, själva pressningen av skivan sker ju då i Richmond, PLC Recording i Richmond och Compton då i det här fallet. Men inspelningen skedde ju då som bekant i Los Angeles. Men när man gör själva kuttningen, det är ju första steget i tillverkning av vinyl liksom. Då kuttar man ju en lack som det heter. Och där lägger man ju in ljudfilen. Och det gör man ju då på Sterling Sound i New York. Det är ju där man gjorde de flesta Kiss-utgåvorna egentligen. Eller skapade. Är det där man graverar den här exakt, första, man graverar. Första mastern för att kunna pressa de här puckarna? Så? Är det det som är cutting? Nej, man kuttar en lack. Liksom. Man skapar en lack. Och den här lacken då i steg två, den försilvrar den till en så kallad fader då. Och den här försilvringen, det är ju som, blir som en hinna som man tar bort från fadern då, liksom, eller från lacken. Och då blir det en fader. Och det gör man ju för sida A och sida B. Jaha, det är själva mastern i själva tryckningen, alltså mastergrejen. Precis. Utan exakt. Den så blir det ingenting. Jaha, så, nej, så man måste först spara den här ljudfilen på en katt som hade någon film som man lägger sen på den här själva stora apparaten som ska pressa puckarna. Har jag förstått det rätt? Ja, men masterdisken är ju kuttningen egentligen, lacken. Det är ju det som är masterdisken. Men från lacken så försilvar man den och skapar den här tunna hinnan. Det blir som en tunn plåt nästan. Som blir en fader. Och fadern i sig, den elektropläteras som det heter med nickel. Alltså den förstärks. Och då blir det en mode. Jaha, okej. Okay. Mm. Men hur många pressningar klarar en sån innan den fallerar? Alltså man brukar ju säga att alltså masterdisk kan ju klara fler pressningar, men i slutändan när allt är liksom klart, om du gör en omgång av allting, då kan du ju få ut kanske 100 000 pressningar. Jaha, den håller för så många i alla fall. Oj. Ja, alltså snittet är 100 000, men de säger 500-1500 pressningar per stamper. Du får ut 10 stampers av en moder så att säga. Men då är det ju väldigt hållbart material i sådana för att den klarar av det. Jo, men det kan det ju vara. Men sen, det där är ju väldigt olika. Det är därför svårt att veta liksom, hur många pressningar som... Finns det några som fuskar? Vi har kommit ihåg de här mexikanska skivorna som fanns på Åhléns på 80-talet. Som var tunna som ett pappersbit. Är de sämre pressade eller är det bara att man har snålat på plasten då? Nej, man har nog bara snålat. Det är nog inte 180 gram i dem, om vi säger så. Jaha, det är bara det är plasten, pucken som är minst. Ja. Okej, då hänger jag med. Alltså det är en hel vetenskap, det här med pressningar och allt. Och vilka länder, jag menar, de asiatiska länderna till exempel, som gör mycket piratkopier, de har ju köpt loss eller lånat någon gammal stamper. Och de är oftast lånade från den amerikanska marknaden. Och det är oftast jävligt dålig kvalitet på dem. För att en stamper blir ju dålig efter ett tag liksom. Den blir ju dålig, så enkelt är det. Och det är det som sedermera blir alla de här siffrorna i runout som man ser. Då ser man ju, ibland står det ju katalognummer till exempel. Så kanske det står PRC som står för PRC Recording. Då vet man att den är pressad där i Richmond. Och sen står det ju ettor, streck 1 kan det stå, streck 11. Det är ju i ordningen då fader, moder då. Och stamper, i vilken stamper man har pressat skivan i vilken ordning liksom. Så där kan man ju utläsa liksom, i vilken ordning pressades den här skivan. Men det är ju fortfarande en första press, om det nu är första utgåvan vi pratar om.
Så att det är ju en hel vetenskap liksom att veta. För det är så olika från pressimplant till pressimplant. Nu fick jag bara det i huvudet och börja tänka på vinylsamlare är ju som frimärksamlare här nu. Ja. Det är olika tänder på frimärken, det är olika pressningar och graveringar. Det är lika sjukt egentligen. Vi behöver inte gå in, alltså just i Creeds of the Night's fall, det är ju liksom inte så mycket initialer, det är ju med siffror liksom. Finns det några guldkorn där i sådana fall som man ska tänka på om man hittar eller söker någonting som är unikt och svårt att få tag på? Eller är hela Creatures-katalogen rätt så vanlig? Nej, alltså det finns ju så otroligt mycket pressningar, speciellt från USA liksom. Men det finns ju en som är jätteknepig, det är ju en återutgåva med originalomslaget och med Mercury Label. Den är jätteknepig. Det är en återutgåva från 85. Den är inte så vanlig faktiskt. Den är jätteudda för den som liksom letar så specifikt. Varför är den udda? Är det för att det är en liten upplaga eller? Dels det, och sen är det ju Mercury Label liksom. Det var inte så vanligt. Svarta Casablanca originallabeln, eller så var det ju Filmworks Label då. Är den pressad 85 i sådana fall som den här andra med som Bernt har det här nya omslaget då? Måste jag tänka. Nej, den är ju mörker. För den är ju mörker också. Den med Mercury tror jag kom 83 om jag ska vara ärlig. Ja, kom den så tidigt? Jaha. Ja. Där ser man. Okay. Det har varit någonting i samband med att Liquid Up pressades. För att man ibland valde man ju återutge kataloger liksom. Så är det ju. När en ny skiva kom så att säga. Ja just det, här ser jag den nu. För jag har en sån här bibel som jag bläddrar i så att jag vet vad du pratar om här nu. Mm-hmm. Då står det i den här bibeln då som heter Kiss My Wax. Kiss LP Bible volym 2. Då har du ju först de här US Creatures. One label för sida 1, plant 72. Och sen är det plant 26. Och då hade de ju den här loggan som är lite 3D-aktig. Som man kommer ihåg. Och sen plant 26 är ju PRC Richmond i Compton då. Plant 26 är ju PRC Recording i Compton och plant 72 är ju PRC Recording i Richmond då. Men den här Mercury Label som du säger, den är ju också plant 72. Ja, för att PRC Recording i Richmond samarbetade med Polygram. Det gjorde inte de i Compton. Så att Polygram, Mercury, ni vet kanske historien, det är ju liksom... Man hade ju Polygram relativt tidigt där. Jaha, okej. Okay. 1980, om jag inte helt missminner mig så. Ja. Precis. Och då började det bli lite mer enhetligt för att plattorna som är från innan dess, de finns ju i lite olika versioner därför att det var lokala dealar med olika skivbolag beroende på vilket land det var. EM i Sverige, det var Pai i England, det var Bellafon i Tyskland och så vidare. Medans vad du menar att 82 när allting var Polygram, då var det mer, vad ska man säga, enhetligt och mera ordning och reda. Ja, det var det ju. Men som du säger här när du säger olika labels här, till exempel i den här boken då, som till exempel Ecuador, den har ju någonting roligt. Den har ju en Dynasty-bild. Ja, det är en återutgåva. Ja, och det tidigt 80-tal. Hur tänkte man där egentligen? För det är Creatures of the Night-skiva, men det är Dynasty-label. Och Frankrike har Casablanca med rött. Och det är jättekonstigt. Det är så jävla blandat det där. Och herregud. Det är tur att man inte samlar på det här längre. Nej, man blir ju lätt inbiten. När man väl har börjat så blir det ju nästan galet liksom. Det går ju liksom inte att hitta allt. Och i mitt fall är det ju liksom så. Alltså Creatures har ju inte jag haft jättemånga varianter av när det gäller US-katalogen om man jämför med de tidigare utgåvorna. Jag har ju lagt mycket fokus på 74 till 77 kanske. Där har jag haft extremt mycket som jag har jämfört. Och enda sättet är jag håller i handen själv. För jag har ju aldrig gillat liksom att man ska anta saker. Eller man ska inte utge något som inte är sant. Om det kanske är sant. Eller jag har ju aldrig varit så. Liksom. Jag vill hålla grejerna själv. Det är så enkelt det är. För 1982 när Creatures kom. Och nu kan jag bara tala för egen del.
Det enda som han var noga med, det var ju att i första hand ville jag ha en USA-press. Därför att då var det så nära originalljudet som det bara gick. Ja, precis. Var det, och sen var det bara för stämper eller vad som stod på etiketten eller bredvid etiketten. Det, ja. Nej, det här är ju faktiskt rätt roligt. Men det är väl inte så många som tänker på det. Men det är ju, alltså beroende på, jag har ju haft en Destroyer till exempel då. Men en helt annan B-sida. Alltså en B-sida som är från en helt annan stämper. Från en senare stämper. Så att det kan vara olika ljudbild på liksom A till B-sidan. Alltså det är helt sjukt. Men det, så kan det vara. Men hur kan det bli så? Nej, för att det var inte ovanligt heller att pressimplant sinsemellan, oavsett om det var olika pressimplant, så kunde de låna stämpers av varandra. Om de behövde liksom. Jaha. Så att det kan finnas en Columbia Terrahaut-pressning på A-sidan och så kan det finnas PRC-recording på B-sidan. Men då brukar man oftast lägga till en text då, som heter substamper typ kan det stå, eller sub kan stå SUB eller ja, det finns lite olika sätt att dela det på. Men det är lite roligt faktiskt. För det som jag minns från den här tiden, det var ju att det kunde stå personliga meddelanden också. Finns det så på Creatures of the Night att någon har skrivit något personligt meddelande? Inte vad jag har sett, nej. Det gör inte. Inte vad jag vet. Inte de utgångar jag har ägt. Bibeln finns det ingenting om det i alla fall. Men jag vet ju, Morgan, att du samlar ju på Japan. Det är ju ditt favoritområde. Vilken Creatures-variant hade du från Japan? För det finns två stycken här. Det är en Japan Light Blue Obi-label med Elderbilden. När de står i vita rummet. Det är en Creatures of the Night-pressning med Elder-dräkterna på sig. Och sen har du en som är den här vanliga Casablanca Filmworks. Den här färggrejen med... Ja, nu pratar du etiketter eller? Ja, det är etiketter där. Nej, men det är ju den med äldrebilden är ju första pressningen. Jaha, det är första pressningen det. Ja. Vad konstigt. Det är ju en hel djungel där med Japan också, för att många stirrar ju ofta blind på Obis liksom. Ja. Obis ser olika ut etc. Men det vet ju de flesta, men att japanerna var välvilliga och liksom ge ut bonussaker och sådär. Då fick man ju oftast en pre-order form som det heter. Ja. Kanske en månad innan skivan släpptes. Så kunde man kryssa i där, vill du ha en kassett, vill du ha en sticker eller vad det nu var liksom. Och Creatures i det här fallet, de hade ju en picture label man kunde välja till, eller en sticker eller en binder då. En binder är som en uppslagspärm typ, där man kan skriva kontakter, telefonnamnet. Okay. Och det är ju de här grejerna som är så extremt svåra att hitta. Liksom. Om man nu vill ha en komplett japansk Creatures of the Night. I min värld så är det ju absolut dyraste. Det spelar ingen roll vilken utgång man tittar på. Den japanska som är komplett med de grejerna, det går liksom inte. Vad ligger summorna på då? Nå, det är svårt att säga kanske. En grej är att det är så udda grejer så att liksom sticken kan finnas. Picture label ser man aldrig. Binden har jag sett två gånger kanske säljas. Och det är en bra bit över 10 000 bara för den. Okej. Okay. Nej, men det är en komplett sån. Det går inte att prisa. Men då kanske man får köpa dem definitivt på olika ställen och sen själv sätta ihop det paketet. Exakt. Ja, det är ju så jag har gjort i alla år. Liksom. Jag har letat, fnulat. Liksom. Men binden har jag aldrig lyckats snipa. Då. Men i andra utgåvor så har jag ju lyckats snipa kassetter och pre-order forms. Och det tar ju extremt lång tid. Men det är kul att hitta kompletta grejer. Så är det. Jag blir lite förvånad här när jag tittar i den här boken. Då, olika pressningar. Då, vilka länder som har gjort pressningar. Och det finns ju både den amerikanska och så har du den tysk. Så att jag kan tänka mig, jag kommer inte ihåg att den tyska var så jävla vanlig i Europa, eller var den det? Här uppe i Sverige. Jag har för mig att det var bara med vanliga
Kiss-bokstäver, inte de här fula. Jag känner inte igen att jag har sett den här. Den kom en ovanlig väg, för att Sverige var ju väldigt hårda med att det skulle vara antingen USA-press eller svensk press. Eller åtminstone de riktiga S-en. I Danmark däremot så var det lite si och så med det, för att man importerade både från Sverige och ifrån Tyskland. Aha, okej. Okay. Så att många gånger när jag var i Danmark och rände i skivaffärer så kände jag bara, nej, den vill vi inte ha. Och det har ju gått hela vägen tillbaks till den tiden som Bellafon fick för sig att hon skulle ändra loggan på Alive. Den är ju exceptionellt. Ja, den är ful. Jättespännande. Hur fick man den idén ens en gång? Det förstår inte jag. Det var folk som var kinkiga, men de var inte kinkiga från början. Det är det som är så spännande. För jag har ju en del Bellafon-skivor, bland annat Hotter Than Hell, med riktiga andra S, inte de S, utan ja. Så att det där, men det är en annan historia som går längre tillbaks. Titta här i listan på europeiska pressningar, då finns det ju bara en tyska, och så är det Island. Jag förstår inte varför Island pressade den. Det är de två europeiska ställen som finns, och sen är det bildskivor från Holland. De kommer jag ihåg. Det finns en extremt ovanlig utgåva. Det kanske är den svåraste av alla. Den är från Irland. Irland? Då ska vi se. Han har inte bild. Men som många andra länder, man importerade vinylen till Irland. En omslag, pressad text där det står... vad står det på den? Jag kommer inte ihåg. Det står något om Irland i alla fall. Coverpress. Jag kommer fan inte ihåg. Det är något specifikt som står där i alla fall. Nej, jag håller på och letar här nu. Nej, men det står import från Holland med printat konvolut Irland Phonogram, står det. Men inte på labeln. Så att den importerar holländsk vinyl, men omslaget är på den irländska marknaden. Och den har jag aldrig sett. Den är extrem. Jag kan säga att den finns inte med i den här labelboken faktiskt, för den har inte han i sig. För de som finns med de här, att man har lagt på labels, det är ju Turkiet finns. England har du två varianter. Sen kom det 2014 den här europeiska varianten, European Union, och innan det så har vi den spanska. Den finns. Och vad har vi mer här, ska vi se. Norge hade en. Det förstår inte varför han hade inte Sverige om Norge hade en. Vi ska se Holland. Jag kan berätta. Och Italien kommer här också. Hade vi. Alltså det finns ju säkert 2-3 varianter av varje land också. Och Grekland, Frankrike. Men det är ingenting i Sverige. Sverige var lite annorlunda på det den här gången. Ja, de pressade sin sista 79. Säger Bernt. Det var precis. Och det var ju på Stiptryck i Tumba, och det var EMI. Polygram däremot, eller för detta Fonogram och Polydor, de hade ju avtal med Teamtryck i Oslo. Så där pressade de alla sina grejer. Ja, just det. Jag har haft en sån skiva, kommer jag ihåg, som är tryckt i Oslo. Ja, just det. Teamtryck, det känner jag igen. Men om du pratar, Morgan, om de här blandutgåvorna. Det finns en utgåva som alla pratar om, och alla har sin absoluta egen åsikt om den, och det är Vinny-utgåvan. Mm-hmm. Men är inte det en piratutgåva utav skivan egentligen? Nej, pirat är det inte. Det är en counterfeit, om vi ska vara ärliga. Vad var det, sa du? En counterfeit-utgåva. Vad är det? Counterfeit är när man gör om något som är officiellt för att det inte liknar originalet. Aha, okay. Pirat är egentligen en direkt kopia av originalet. Inte att förringa med en bootleg som är något helt annat. Det är något helt annat. Det är ju när man ger ut musik som är inofficiell egentligen. Det är en då är det bootleg. Så Vinny-utgåvan, om jag har förstått det hela rätt, är en riktig skiva inuti med ett nytt omslag med Vinny. Och det är Vinny-omslaget som är oäkta och skivan äkta. Ja, så var det i början.
För jag lyckades ju få tag i ett exemplar ganska billigt då. Jag tog kontakt med någon direkt. Men det här var ju, när kom den första? Den som spårade fullständigt på eBay. Den såldes för över 2000 dollar. Åh fy fan. Åh, jag tror de tre första gick ju för en bra bit över 1000 dollar. Bernt, börja samla. Nej, det var helt... Nej, men alltså idag är det inte värd 50 euro ens. Har det sjunkit det här är... så? Nej, ja, sjunkit. Det där... Det är som alla som tillverkar counterfeit-omslag och liksom, vissa vill ju göra pengar på det, vissa släpper för att det är kul. Liksom. Det är ju mer äkta fans, men de flesta vill ju göra pengar. Det är ju inget att snacka om. Liksom. För att det är ju sällan de skriver att den är inofficiell utgåva. Alltså det gjorde de ju inte med den här Creatis-utgåvan med Winnie heller i början. Folk nyper ju liksom armarna och hugger som kobra. Liksom. Tyvärr så är det ju så. Liksom. Det finns alltid en skara som kanske inte har kunskapen, ta reda på saker och otrohet av att ha en udda utgåva, så sticker det iväg. Liksom. Men det måste man väl veta att det inte är en riktig, eller är man så naiv att man vill gärna tro på den här storyn att den har gjorts? Antagligen. Att ja. Det, man tror på tomten, det här är sant. Ja, men det var ju ingen dålig idé om vi säger så. Ja, men det är inte så jävligt om man, snygg tycker jag. Och... Nej, men om man tittar på liksom... Den var ju inte helt orimlig liksom. Nej, orimlig var det. Det var en ganska smart liksom, om man ska se det så. Den, och, om man säger, ju... den skulle jag kunna se ut så efter halva turnén så kommer en upplaga med Winnie istället, för att nu är han permanent medlem. Det hade det ju kunnat vara, ja, jo, i teorin det. Att det skulle ha funkat. Sen har det ju, det är ju som allt annat, det där har ju liksom spårat. Det är ju men annan... vet du vad man gjorde de första Winnie-omslagen? Vilket land var jag skyldig den till? Den gjordes i Brasilien. Ja, det är brassarna som gjorde den? Ja, det var en brasiliansk tjej som gjorde den. Vet du vilket år de kom ut när de började siffra? Oj, oj, oj. Jag kommer fan inte ihåg det. Jag börjar bli gammal. Men jag köpte min typ ett halvår efter de här dyrgriparna hade gått på eBay. Sen försvann de ett tag och sen har de ju börjat ploppa upp igen i olika kulörer och etc. Färger. Och, men det, då är de pressade i Europa. Det var väl här i våras Bernt och jag satt och reagerade på en bild där det står en lycklig Winnie Vincent och signerar en hel drös med såna här jävla skivor. Och jag bara så här, det där är ju inte officiellt, men... Nej, men, det gick bra ändå. Men nu när du säger att det är bara omslaget, man köper originalskivan och så har man omslaget. Men nu säger du säger också att det finns olika färger. Då är man ju inne på farliga grejer när det kommer färger. Ja, färgade vinyl. Men det är ju bara för det. Liksom. Så är det. Liksom. Det är för att samla pengar. Få pengar. Ja, men det är då samlandet liksom körs i botten. Det är inget roligt längre. Liksom. För det blir för mycket. Liksom. Tycker jag då, personligen. Men det så är jag liksom. Ja, Bernt, jag annonserar, Bernt letar efter en Winnie-utgåva. Han vill gärna ha en sån. Nej. Det vill du visst, du är ju Winnie-tokig. Ja, men alltså, jag är ju inte för counterfeits överhuvudtaget, men är det en rimlig billig peng? Varför inte om man tycker omslaget är schysst? Men det är ju inte en rimlig och billig peng. Oftast är det ju liksom alldeles för dyrt. Så enkelt är det. Ja, i alla fall om du ska ha en Winnie-autograf på den, då kostar den lite mer, lite extra. Jag ser här att det är en lite rolig grej som finns här. Att i USA så släppte Creatures med en bildskiva, US Picture Disc Front Jacket. 95 kom den. Men då var det en gatefold. Man kunde öppna och sångtexterna var i. Vet du någonting om det? Varför gjorde man det? Är det någon 95? Det är precis innan återföreningen ska börja. Ja. Jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Det var ju den och den här Glow in the Dark som kom. Det kom i samma år, 95. Kanske för att boosta den ytterligare en gång efter återutgåvan 85. Jag vet inte. Man har väl tyckt hela tiden att skivan håller måttet liksom. Ja, det har vi ju förstått med alla de här poddarna vi har gjort. Att det är ju många som älskar dem fruktansvärt mycket och hyllar den här skivan på alla möjliga sätt där.
Men den där är ju inte snygg som Bernt. Nu kommer han ju med det här osminkade omslaget. Den är ju så... Usch. Men om jag säger så här, det som finns för fotografen och säga någonting där, det är ju det att i samma veva så tog de ju jävligt läckra bilder som är solobilder på dem. Som jag har sett på nätet, och det är från samma fotosession. Men den här gruppbilden, jag håller vid, det ser väldigt mycket dansband ut där. Ja, men det blev ju den som gällde eftersom det var den konstellationen liksom. Tänk om de alla hade haft den här radioaktiva dräkten på sig också. Då hade vi haft Kiss the Dance Bender. Det hade varit riktigt häftigt. Det hade vi velat gå och se. Ja. Man tar en sväng. Nej, jag vet. Jag är lite svårt för den där återutgåvan. Jag är inte jättefavoriserad av den. Jag vet att jag köpte den ett svagt ögonblick där 85, så att jag hade den. Nej, man fattar ju inte så mycket på den tiden. Jag hade väl den också liksom, men när man har lyssnat på senare år, den är ju en helt annan. Den är ju remixad. Trummorna är ju liksom inte lika framträdande. Jaha, för vi pratade med... Vem pratade vi med där? Var det Chris Lane vi pratade om den? Nej, det var Ronny. Ronny pratade vi om det. Och... De är ju liksom... Jag tror introt är inte lika långt, trummorna. De mixar väl om Creeds of the Night och I Still Love You, om jag inte minns fel. Jaha, där kommer den andra låten som vi har letat efter. De mixar de om på Electro Ladyland, vet jag också. I LA då. Sen, och den var inte bättre för det? Nej, jag vet inte varför man gjorde det. Man ville väl ha ett mer liknande sound kanske som man hade just då med Animalize. Och jag vet inte varför det liksom... Varför man kladdar så jävla mycket. Jag tycker ju originalsoundet är ju fantastiskt. Alltså den är ju som ett mästerverk, ett tidsdokument av ett hungrigt band som kommer och sen hålla på att kladda och paketera om den. Det tycker jag är... Den är... Alltså jag som är trummis också, jag älskar ju Creeds of the Night liksom. Alltså trummorna, alltså soundet är så opolerat och ändå så tungt och bra liksom. Titta, Bernt har den japanska utgåvan också. Burning Collection, ja, den är fin. Den är ganska dyr den där. Ja, jag var väldigt överraskad, för jag satte ett av mina barn på att försöka reda ut, finns det någon värde i de här? Och så kom ungen tillbaka med mina Burning-skivor och sa, pappa, det står nog fel här. Vad var det för värde på dem då? Nej, men det är allt från... Nej, men runt 500 styck skulle jag vilja säga, snittvärde liksom. Så är det bara. 1200 när min unge kollade, men det är ju fortfarande Discos önskepriser. Exakt, man måste dra ett snittpris någonstans, men det kan ju vara dyrare också, absolut. De är ju extremt dyra. Det är ju den första japanska utgåvan, 87 om jag inte minns fel. Så den är ju eftertraktad liksom. Du ser, Bernt, vad du har i dina samlingar. Ja. Men grejen med den här som jag kan tycka är att fram till dess så var man ju jättedåliga på att ha, vad ska man säga, LP-skivans omslag på CD-skivan. Det här är ju liksom den ska vi säga, det här är ju den första som jag ser där det finns samma omslag på framsidan som på baksidan. Alltså, att man har LP:ns framsida baksida även på CD-skivan. Idag är det självklart, men det var inte det då. Nej. För tittar man på Kiss CD-skivorna, de som var pressade i Västtyskland på den tiden, de har ju bara en färg och så står det vilka låtar det är. Och sen var de klara, tyckte de. Ja. Det är det tråkiga faktiskt. Så att jag köpte några sådana här Burning då när de kom, och det var på Skivakademin i Stockholm, och de var inte så jävla dyra. Några 10 extra bara, så var det klart. Tack. Så var det klart. Nej, men de är jättefina. Det är Stick Groovy liksom. De är lite annorlunda. Och sen har vi förstås de berömda sångtexterna i också. På japansk stavning. De är fina. Men om vi går tillbaka till den ursprungliga frågan. Nämligen, vilka Creatures of the Night-skivor ska man äga om man är samlare? Jag gillar ju när det är lite liksom... Alltså den argentinska med
spanska titlar är ju fantastiskt roliga. Alltså, Creatures de la Noche, jag tycker ju den är skitsnygg. Alltså. Mm. Men den är ju lite rolig, tycker jag då. Om man vill ha något som sticker ut lite. De har alltså gjort lite grann som ABBA gjorde med sina LP-skivor. Det vill säga att de översatte omslagen. Ibland var låtarna översatta och ibland inte. Ja, oftast var det ju senare utgåvor, alltså inte första pressningen som... Det var väl när Polygon kom in i bilden som de började översätta, har jag för mig. Och det gäller ju alla titlar, eller innan Creatures, så det är ju återutgåvor de med spanska titlar. Originalen är ju som originalen är. Så. Gjorde de samma sak i Spanien också? Eller är det bara... Nej, inte Spanien. Bara på singlar då. I Peru gjorde de inte det. Men där släpptes den bara som promo. Mm. Och då är det ett jeans sminkning från en elderbild, misstänker jag att det ser ut som. Mm. Den här sminkningen där han poserar lite glatt med tofs och sånt här. Så det är bara sminkningen man har tagit som och gjort bild på. Nej, men sen USA-original är väl alltid roligt att ha. För det är USA de kommer ifrån, det är USA, det är liksom... Och sen var den här Japan-grejen som du sa, om man lyckas få ihop en komplett med de här point of sale clipboard och en stickers. De där måste ju vara svåra för faskottet. Alltså den sålde ju inte så bra i Japan. Sen hänger det ju oftast ihop med också hur många liksom ville förhandsboka de här bonussakerna. Ja. Det är ju det också. Jaha, du var tvungen att förhandsboka för att få de här sakerna. Ja. Då blir det ju då blir du det fick värre. En pre-order-lapp som du kunde kryssa i och förhandsboka. Sen sprang du och hämtade den i butik. Har du haft såna här grejer kompletta någon gång från någon annan skiva? Ja. Jo, det har jag haft. Du har ju haft mycket tokiga saker det, i dina vitrinskåp. Creatures är nog den enda som jag inte haft komplett. Annars så hade ju alla i två med preorderbladet. Vad var det mer i den då? Det var ju posten, det var ju... Ja, ja, sådana har jag sett att du har haft många snygga. Ja, de här bonusposterna. Som man dels ibland fick man dem. Och ibland fick man preorderbeställa dem. Det är helt beroende på vilken utgåva som kom ut så att säga. Och inte att blanda ihop med in-store posters då, som Creatures hade. Hade ju en in-store poster som hängde i butik. Så den hade ju aldrig någon så kallad handed out poster, eller man ska säga. Men många andra utgår hade ju det. Och det är ju därför det är så kul med Japan, för det finns ju så otroligt mycket skoj liksom. Och de gör ju snygga grejer liksom. Ja, för det vet vi att du är tokig i Japan. Det har jag förstått för länge sedan. Finns det någonting mer man vi behöver tänka på, eller är det... Nej, vad tänker du på nu? Ja, om det är någonting unikt annars är det väl inte... Om vi ser de här, det kommer ju de här olika picture disc. Jag ser att det finns en... Nej, alltså, de är ju skitsnygga och roliga, det tycker jag också. Ja, inte den här som är någon picture disc glow in the dark eyes prototyp. Nej, men där man har huggit ut ögonen. Nej, de lyser säkert i mörkret, men fan, de ser ju döda ut. Nej, men det som har huggit ut i bilden, det är ju en testpress som Alexander Silman äger, som är med i den här boken. Okej. Ja, så den är inte officiell. Det är väl det att de har målat ögonen att de ska lysa, så det, utan mörker så ser de ju, de ser ut som zombies för fan på den där bilden. Ja, så är det. Och sen fanns det någon rare US promo disk. Som en bildskiva som också såldes. Men den stod att den såldes bara... Hottest band in the world. Ja, just det. Det står den här affischen då som finns. Då. Ja, jag vet inte vad jag tycker om den egentligen. Men, ja. Det tråkiga med Erik Kari är att... Varför gör man en promoskiva som bara ser ut på ett specifikt sätt och inte finns... Det känns lite sådär. Jag vet inte. Och sen blir det högra ögat på Erik Kari utstansat för hålet när det står på skiva. Så han har inget öga där. Det ser lite bizarr ut på det sättet. Vill man verkligen veta mycket, då får man ju skaffa sig sådana här Kiss My Wax biblar. Och finns det några andra böcker du rekommenderar som är bra, eller sidor som är bra för den som samlar på olika
pressningar och sånt här? Nej, men alltså jag vet inte så direkt. Alltså det finns ju egentligen inga... Du hade ju en sida för länge sedan, har jag för mig. Jo, men jag hade ju Kiss bootleg-sidan då. Ja, just bootleg. Det var bootleg du hade. Hade jag haft ork och tid och intresset fortfarande så hade jag gärna gjort en sån officiell utgår. Vi har ju pratat om att göra en bok om det, men nu har det väl runnit ut i sanden där. Men det... Nej, vi får se. Men det är ju Tom Kärnan då i det här fallet. Han är ju lite knep på att göra, men jag frågar honom om han vill ha hjälp. Ja. Just för att jag har kunskapen inom pressing plants, codes och runouts och initialer, men det var ju inte intressant. Liksom. Jaha, varför inte det? Var det? Jag vet inte. Han fick ju släppa sin bok då och jag köpte den och sålde den typ. Ja. Ja, ja. Nej, men för många är ju alltså det är ju jättebra på det sättet att det är mycket bilder och så, absolut liksom. Men för mig är det liksom, ska man släppa något så omfattande och seriöst, då ska det fan vara bra liksom. Ja, då måste man lägga ner jobb för det här blir ju som en bild. Det blir mest vad det finns för olika, men det finns ju så mycket annat som är intressant liksom. För det är ju som de här, om man jämför då kan man ju jämföra med de här svenska böckerna som kom på 80-talet, som vi vet. Still on Fire och sen den här andra boken. Där hade de ju bootlegs. Och det där var ju biblar för vissa. Absolut. Ja, och det var ju så var det ju för mig också. Ja. Still on Fire var ju... Jag älskar ju bläddra den. Ja, den var häftig. Och när man hittade någonting i affären, vad lycklig man var då. Ja, den är i boken. Ja, men det är så gamla tider som är så härliga. Så det finns inte. Alla butiker på Götgatan och... Ja, det är det. Jag själv köpte hela den här Kiss My Box-serien på Indianapolis. Mm. Man sålde ut dem. Man köpte alla tre för... Var det 600 spänn eller någonting sånt där? Mm. Så att det tyckte jag var värt. Jag skickade ju rätt mycket bilder till honom på riktigt udda grejer som jag hade. Men han tog inte med allt. Jag vet inte varför. Ja, det låter väldigt konstigt. Unmask från Uruguay med uruguayanskt poster. Den är ju riktigt udda. Ja, det är cool. Men den är inte ens med i boken, tror jag. Men fanns det någon hemsida man kan titta på nätet? Eller är det rätt så kört på dåligt med information? Nej, alltså det är väl Discogs i så fall. Men samtidigt, Discogs är inte jättepolitlig. Alltså den är inte 100%. Eftersom det är fans. Det är ju privatpersoner som lägger upp saker där. Och det lirar ju inte alltid med verkligheten, tyvärr. Alltså. Nej, det har jag märkt att man ska lägga upp och värdera det. Jag ibland tycker att priserna är hutlöst höga. Priserna baseras väl också på vad som säljs via Discogs och inte liksom helheten. Så. Nej. Exakt. Men ett värde på en skiva för mig är ju liksom inte vad den har sålts för sista gången. Det är ju en majoritet av de skivor som har sålts senaste året. Så får man dra ut ett snittpris. Ja. Menar, det är ju så det är. Jag menar, det varierar ju från år till år. Och hur stor efterfrågan är för ögonblicket? Och det där får ju jag räkna i butikerna som jag håller på med antikvariskt. Då, att efterfrågan, hur många kommer ut på marknaden? För det försvinner ju folk som säljer sina samlingar. Marknaden kan mättas väldigt plötsligt och det finns massvis med utav samma variant och ingen vill ha den helt plötsligt då för att den är för lättillgänglig. Jo, men så är det liksom. Mm. Så att det där är svårt det där. Ja. Men vad tyckte du annars då om Creatures själv då? Vad har den betytt för dig? Nej, men som jag sa tidigare, jag var ju trummis då liksom. Och jag älskar ju trummor. Och jag fastnar ju direkt för Creatures. Jag tycker ju den har ett sound som är, alltså det är ju så opolerat och tungt, alltså den är helt fantastisk. När jag hörde den första gången var på kassettband 84. Det var inte den första skivan jag hörde med Kiss dock, det var ju Animal Eyes. På den tiden bytte man ju kassetter med varandra, det var ju så. Jag och Martin och min granne, vi höll ju på att byta med varandra. Det var ju den vägen liksom, som jag hörde den första gången så att säga. Och då var det ju mest musiken liksom. Och för att det var ett ballt omslag. När jag fastnade för liksom myten Kiss och allt det här. Det var ju Salmoja då liksom. Ja, just det. 10 000. Just det. Ja, det var en period. Ja, det var ju då första gången man fick liksom se live-klipp med smink. Och då satt man ju liksom och tryckte på VHS-rekordern och spelade in de här
30 sekunderna liksom. Till slut blev det ju en film då liksom. Oh, det är ju fantastiskt. Så den här Kiss Exposed, den var ju som ja. Det var väl egentligen Kiss Exposed när den kom. Var det 87 den kom? Ja, det kan stämma. Jo, jag tror det. Det var ju som att öppna en burk med, och det bara rann ut information. Mm. Och man spolade fort förbi de här all night och fanskap. Menar, fort till alltså, de här blocken med det här gamla. Alltså Watching You, svartvit från San Francisco. Det är ju så jävla bra. Ja, det är en sån där som, det är en sån där som alltså, jag kan sätta på YouTube fortfarande än idag. Ja. Ha i bakgrunden. Och ja. Nu när jag skaffade 65-tummaren så satt jag tittade faktiskt på Rio de Janeiro här nu. Fan vad den är bra egentligen. Ja, det finns en lång variant och man sitter där och de är så roa och man hör hela tiden det här och publiken är ju galen. De är ju jättegalna. Men alltså Kiss var ju rätt nakna liksom då. Alltså det var inte så mycket bomber och raketer och det var liksom det var tung musik och de levererade liksom. Jag tycker det var ju riktigt bra. Och det gick fort. Det gick fort man saknar ju verkligen komplett liksom. Komplett konsert från Rio eller från ja. Ja, det lär nog inte komma, för det finns nog inte material till det, tror jag. Nej, de har ju satt ihop massvis med klipp vad de gjort, och det är det vi får nog unna oss och njuta av. Och tyvärr är ju... Man kan hitta rätt så bra kvalitet. Nu vet jag inte om det är tvn eller om den här jävla boxen som jag har som förvandlar till bilden rätt så bra eller inte, det vet jag inte. Så att, Jag vill gärna påpeka för mina herrar att innan Kiss var här 76... Då fick man sitta hemma med sin Alive och ha sin egen fantasi och sin egen konsert, och den var jävligt bra, ska ni veta, den konserten. Jo, men då Alive 76 i sitt eget huvud, det var ju mycket bomber och blodspött och allt möjligt hela tiden. Ja, för att inte tala om Alive 2. Ja, då var ju publiken jättestor. De vet vad de vill. Då visste man att det här är ju rätt band jag lyssnar på. Och jag säger bara det igen. Mitt uppslaget och min egen konsert. Jajamän. Ja, Alive 2 var riktigt grymt. Åh, herregud. Ja. Fast jag gillade inte ljudbilden på det. Men okej, helheten så var det grymt. Du var 12 när den kom. Ja, men det spelar ingen roll. Jag har aldrig gillat ljudbilden på den. Nej. Jag tror inte du brydde dig när du var 12. För jag brydde mig inte när jag var 16. Jo, för jag störde mig. För på Alive har du det här renare ljudet. Med en normal publik, fast jag har förstått efteråt att man har pillat på den och lagt in mycket publik. Men Alive 2 har lite för mycket det här hela tiden. Och det är ungefär som du hör på de här Rio de Janeiro. De är väldigt mycket så. De är jättemycket publik, men där är publiken galen. För tittar du på videon så är publiken galen hela tiden. Så att där skulle vi ha varit, Bernt, och så hade vi inte levt så länge till. Så. Vi hade inte behövt, för då hade vi sett allt. Ja, då hade vi sett det. Men vilken är favoritlåten för dig för Creatures då? Danger. En till. Jag älskar drivet i trummorna. Alltså jag gillar den jättemycket. Visste du att sången är i mono? Nej, det visste jag faktiskt inte. Nej, det har vi fått reda på, Bernt och jag här. Så det är lite häftigt. Intressant. Det ska du höra när Chris Laney går igenom det där. Det blir så mycket studiosnack så öron håller på att ramla av. Ja, men det är jättekul. Han går in på det ena, olika grejer och fanskap. Det är ju samma med Carl Linnaeus när han sitter och pratar om de här räkmackorna på basen på Saint & Sinners. Där man absolut hade velat liksom hitta. Att det är ju en testpressa Creatures som skiljer sig från de officiella utgåvorna. Aha, sånt är ju väldigt intressant. Det finns ju mängder av testpressor naturligtvis beroende på utgåva etc. Men
många betalar ju väldigt höga pengar för det. De måste ju vara jättedyra. Ja, det är de ju. Men en testpress som har identiska initialer med en officiell utgåva är ju inte intressant alls i mina ögon. Nej. Utan det, då, nej, men då köper ju du en skiva till utan omslag i stort sett. Mm. Det är det här som är intressant. Men jag har inte hittat någon kritik som skiljer sig. Jag har sett två testpressar, jag har inte ägt någon själv. Mm. Men jag har ju haft en del till exempel som hade helt annat sound. Helt annat trumsound. Så att det finns ju mycket roligt liksom, bara om man hittar de där grejerna. Ja. Det är cool. Fast det här tycker jag mig känna igen. För att för superlänge sedan så fick jag en förhandsutgåva av The Elder. Jag vet inte fan vad den är idag. Utifrån någon undrar, har jag den kvar? Jag vet inte. Mm. Men jag har nämligen för mig att ljudet på den var tuffare och råare än vad det var på själva slututgåvan. Du hade ju en kassett, har du sagt, Bernt. Mm. Du har haft den på kassett och det var en annan låtordning. Och så vart du så fundersam, vad hände här nu då? Mm. Och vad hände från det att jag fick kassetten tills dess att skivan faktiskt kom? Ja. Vilken låt tycker du minst om då? På Creatures. Det kanske inte finns någon dålig låt där. Nej, men då säger jag Love It Loud för att den är så uttjatad. Ja, men den kan man bli lite trött på, men det är ju, det är ju allsång. När Kiss kommer till Skansen några år när de är lite gamla så spelar de I Love It Loud där. Nej, men så är det ju såklart. Mm. I Still Love You tycker jag är en fantastisk ballad. Paul sjunger ju enormt bra på den. Synd att han inte kör den oftare bara. Tycker jag. Ja, du får tycka precis vad du vill. Ja, men den är ju en fet ballad. Ja. Den är tung liksom. Och den är 6 minuter lång. Ja, mycket möjligt. Mycket möjligt. Det spelar ingen roll. Det har inte han tänkt på, för han njuter av den, Bernt. Inte som du som sitter och våndas. Vad lång den är, jävlar. Nej, men jag tycker den är grym alltså. Hur lång var den live? 12 minuter? Med allt vejlande och allt det här. Oh, herregud. Ja, den var säkert 3 timmar lång. Ja. Vilken var din första Kiss-konsert du var på förresten? Det var Hovet 88. Ah, Crazy Nights. Det var en bra spelning. Mm. Hade du bråttom hem sen och tittat på Night Flight när de visade första låten, Love Gun? Nej, jag var Skandinavia, ju gammal kanske. Var jag 88. Jag var ju 13. Nej, jag väntade nog på farsan som skulle hämta mig, tror jag. Ja, för de spelade ju in första låten på... Jag tror det var Night Flight TV Skandinavia, någonting sånt där hette det. Ja, just det. Och den finns ju på YouTube där och det. All right, Stockholm. You wanted the best and you got the best. The hottest band in the world. Kiss. Men det var en riktigt bra konsert, tycker jag. Det var en jävla fart på det. Ja, det var bra. Ja. Det var riktigt bra. Rätt naket. Man hade ju förväntat sig mer liksom. De tog inte med sig allt från USA. Nej, men det var riktigt bra. Ja. Så var det. Och nu innan vi avslutar här nu då.
så har jag bara en fråga. Kommer du vara i Dalhalla i sommar? Tanken är att jag ska dit, ja. Har du köpt biljett? Nej, jag väntar på min gode vän Clifford. Jaha, det är Clifford du väntar på. Jaha, ja, det, då hoppas jag. Hör du Clifford, han väntar på det. Ni ska ju vara båda där. Var det sittplats eller ståplats eller vad var det för någonting? Ståplats. Vet du, jag tycker vi springer förbi Bernt lite. Den frågan om creatures där. Vilken var det då? Den inplastade. Ja, du ska värdera hans skiva nu. Nej, han vill ju veta vad det är för något. Ja, ta den. Det blir roligt. Nu blir det bonus här. Upp i högra hörnet där står det 501 där, eller? Högra hörnet, Bernt, på baksidan. Vad står det? Nej. Var nära micken när du pratar, Bernt. När du är fast. Nej, jag tror. Eller tror. Det där är en utgåva från 1983. När det är issue. Med sticker barcode. Hur ser du det? Nej, jaha, du såg den där sticken där nere. Mm. Titta, nu visar han här nu. Exakt. Så är det. Så det där, den som har 501 uppe i höger hörnen, den är 85. Det står 501 liten text med rosa utan barcode. Så min är en 83 helt enkelt. Ja. Året efter. Ja, men det är trevligt. Nej, två år innan. Va? Vänta. 83. Ja, ja den är två år innan 85. Den med 501 på kommer 85. Ja. Mm. Okej. Okay. Finns det någon värde i den där då? Ja. Är Bernt rik här nu? Nej, för den som inte vet att den utgår från 83 så kanske vi får en bra slant. Nej då. Bernt, den är säkert värd 400-500 minst. Det tror jag. Ja. Ja, det får man ju. Ja, på den här då? Är den förseglad också? Nej, den är norsk. Nej. Den norsk. Den kan väl inte vara värt så mycket när det står special price på den också? Jo då. Nu ska vi se här. Är den norsk eller? Det är klart den är norsk. Ska vi han se. Är så skakig. Nej. Där. Fonogram. Ja, ska vi se. Mm. Hur vet du att den är norsk? Det ser man på två saker. Man ser det på omslaget. Men, du folkar. Var nära micken här nu. Nu är det så här till dig igen. Så. Nu pojkar. Ja. Ska jag berätta. Nu ska han berätta här. Jaha. Typsnittet, säger jag. Inte det här norska typsnittet. Nej, det får du närmare. Norska typsnittet. Det där står inte 710 i runout. Kolla på runouten. Det där, jag tror att den är importerad från Holland. Och sen har de ett norskt omskrap på den. Exakt. Nej men alltså vissa utgår, det var ju en hel soppa det där. De importerar ju fonograms vinyler till, jag har haft flera stycken norska, det står med i den Holland på vinylen. Så står det en Nordic Copyright Byrå och märket är med också, det danska. Ibland är det inte med liksom. Men det är väl en norsk utgåva fast med importerad vinyl då. Så att en tia för den och en 50-lapp för den andra. Nej, det tror jag inte. Lägg på en nolla där. Ja, de är ny. Du är på väg mot rikedomen, Bert. Nu och såg jättefin ut. Nej men alltså vadå, vad man kan få för en skiva, jag menar, lägger ut den på Tradera, då får man ju rätt tid, så kan man ju få hur mycket som helst. Ja, du har ju sålt din samling rätt så mycket här nu till kändisar och allt möjligt som har köpt från dina guldgruvor. Alltså när jag sålde de finaste exemplaren och USA-utgåvorna, alla med shrink i stort sett, alltså det var ju helt sinnessjukt. Jag hade ju räknat med kanske 1500 styck i snitt, säger vi. Jag menar, jag fick ju bara för Dublin Platinum fick jag 4 500. Oh, herregud. Alltså det var helt sinnessjuka priser. Men då det kom ju fram sen att det var ju en viss ghost-sångare som hade köpt rubbet liksom. Ah, alltså det, jaha, han är kissamlare han.
Han samlar på Kiss, ja. Kan han vara inspirerad också? Nej. Ja, jag vet. Men det är ju som med alla som har pengar, det är liksom en hundring på honom. Liksom. Så är det. Han lägger väl ett toppbud och sen räcker med att någon annan är där och kladdar och vi lägger väl lika mycket. Så. Mm. Men det här betyder ju att om du har skrivit från Morgan Östergrens samling, då åker priset upp direkt, eller? Sitter han och garvar där bak? Nej, det tror jag inte. Men jag kan ju säga så här att jag har ju nog aldrig varit för att köpa en vinyl eller en utgåva som är risig för att uppgradera den. Jag har aldrig gjort det. Mm. Jag tror att alla skivor jag har haft i stort sett har varit i väldigt bra kvalitet. Mm. Alltså så är det bara liksom. Jag vet från, jag tror det här är 2008 då jag sålde ut mina jättestora bordbellaffischer. De här som var 100x150 som hade legat i mitt förråd sen de var nya. Just det. Och då sa ju han som sålde åt mig att skriv nu att it is from the collection of a band Månsson. Och jag sa liksom bara, va? Ja, men du sålde väl EMI-posterna också? Då hade vi några stycken sådana. Ja, några stycken. De var fula som stryk, men det ville folk ha. Jag förstår inte varför man vill ha dem. Han har mycket godis i vålten fortfarande, Bernt. Det tror jag säkert. Och det har väl du också själv? Har du inte rätt så mycket godis fortfarande kvar där? Jo, men jag har ju inte sålt allt. Nej. Det har inte gjort. Men det här som du har sålt nu, har du valt det på ett visst sätt? Och fråga två på samma gång är ju, känns det tomt när du liksom har sålt dem här? Eller hur går dina tankar? Alltså, jag samlar ju på annat också. Musikmässigt. Samlar man på Kiss, då kan man bara lägga pengar på Kiss. Så enkelt är det. Jag menar, sorgligt. Nej, jag har aldrig känt någon ånger eller ångest. Absolut inte. Det har inte gjort. Det har gått i perioder liksom. Det började ju med att jag sålde ut allt utom USA och Japan. Liksom. Ja. Så är det ju. Ja, du sålde ju mycket bootlegs, kommer jag ihåg också. Ja, bootlegs sålde jag. Alla bootlegs jag hade har jag ju sålt. Ja, för jag kommer ihåg att du tröttnade lite när det kom så mycket här. Ja, men det var ju samband med 2015. Mitten av 20-talet började välla bootlegs. Alltså man önskar sig ju nya bootlegs då när man skapar den här Kiss bootlegsidan, men inte i den digniteten liksom. Det exploderar ju. Alltså man köpte ju, kom det fem olika färger, så var det ju fem olika omslag också liksom. Skulle man köpa en utgåva, då skulle man lägga 15 000 liksom. För att man skulle ha allt. Och det var ju mycket också det här för att man ville ha med allt på hemsidan. Jag hade ju bara en kille jag kunde samarbeta med i det här fallet då liksom. För att kunna lägga upp bilder och verkligen få med allt hela tiden. Mm. Men det funkar ju liksom fram till 2010 när det, 2011, då exploderar det. Ja, det kommer jag ihåg. Till slut så orkar man ju liksom inte. Det är ju ett heldagsjobb att sitta hålla på. Och jag som har så högt ställda krav på mig själv också. Jag vill ju alltid att det ska vara komplett och det ska vara bra liksom hela tiden. Och rätt information. Så är det. De här, var du även inne i att köpa Is Freely-skivor? De här officiella, när det kom så här sju olika färger och diverse olika framsidor och sånt där. Var du på där också, eller? Nej, det var jag väl inte egentligen. Det har väl inte varit... Nej, inte så mycket. Det har varit Japan och USA då, när det gäller Ace och Peter. Liksom. Mm. Då är det ju. Det har inte varit så mycket. Och då har det räckt med ett exemplar, inte alla sju i alla färger. Nej, precis. Då är det. Nej, men alltså, de här nya Rishi, jag har inte köpt dem. Kiss har ju köpt. De här Kiss Online-skivorna har jag ju köpt, för de tycker jag är jävligt snygga. Liksom. Mm. Vilka tänker du på de här? Nej, de här 45 Anniversary-utgåvorna, de är ju riktigt schyssta. Ja. Har du köpt Creatures-boxen då? Ja, den har jag köpt. Du har den? Ja, men jag har inte lyssnat. Har du öppnat den och tittat i den? Jag har öppnat och tittat i den. Okej, men då vet vi vad Bernt och jag ska göra. Vi ska komma och fika hemma hos dig och titta på Creatures-boxen.
Mm. Får jättegärna göra. Så, båda två. Ja, så sitter vi där och njuter. Så kan vi göra någon rolig film av det. När man sitter och poddar om innehållet och dräglar och ha oss där och allt möjligt. För det, jag vill se boxen i verkligheten faktiskt, fast jag inte äger. Nej, men det är... Alltså, i samband med Destroyed, superluxutgåvan, så man blir ju positivt överraskad. Liksom. Man har ju alltid tyckt Kiss har varit så jävla snåla när det gäller liksom, att delge material. Liksom. Mm. Så man var ju positivt överraskad dels att boxen kom, men dels att den innehöll så mycket godis liksom. Och det är ju samma sak med Creatures, men priset är ju för saftigt, det, jag tycker det, liksom. Hur mycket fick du lägga för din? Passade du på när det var bra pris? Eller? Nej, jag betalade 4 000 för min. Åh herregud, men du ser nöjd ut ändå. Ja, nej. Ja, det, man ska väl ha de där boxarna. Ja, så. Men det är ju, jag har ju råd liksom, när jag har sålt så mycket också, så att man kan investera i sånt. Men det, nej, men det ska man ha, tycker jag. Det är officiella grejer. Om de kryddar det med mycket god så, då är det ju schyssta grejer liksom. Du har inte köpt ett extra exemplar som står där och gottar sig oöppnat? Nej, jag har inte gjort det. Nej, så generös är jag inte. Det där lät som Bernt försökte bjuda in sig att han ska få köpa en box, lät det som nästan. Ja, det var inte riktigt så jag tänkte. Men jag tänkte faktiskt på en snarlik grej. Mm. Och nu är det här 8 år sedan. Och från tid till annan så brukar jag beklaga mig. Jag gillar ganska mycket ett annat band som heter Sparks. Yes. Sparks var här i början på 2000-talet. Mm. Och många gånger efter det. Men den gången, då hade de med sig en 5-CD-box som de sålde för 1 000 spänn. Mm. Och jag tänkte, ja, men den är för tung att släpa på, den kan jag köpa sen. Mm. Nej, skulle jag inte ha gjort. Den ligger för det mesta runt 8 000. Oj. Och det är 5 CD-skivor och sen massa lull. Typ antingen Queens nya, den här Miracle-historien, eller den här boxen, Christmas boxen Light. Men 1 000 spänn var ju inte så farligt. Nej, men det kostade 8. Men att du inte slog till, var den här dumheten bara att du inte orkade gå omkring med? Ja. Ja, det var dumt. Jag vet ju inte om Kissboxarna kommer gå upp så mycket i den bemärkelsen, det tror jag inte. Mm. Har du hört någonting om upplaga på det? Hur stor upplaga det kan vara på en box? Nej, det har jag inte gjort. Det har jag inte gjort. Men det står i boxen, tog ju ganska lång tid när den såldes ut alltså. Och du kan ju hitta begagnade exemplar och de säljs ju inte för där man gav för dem liksom. Det ligger ju ungefär där man gav för dem. Kritisboxen kommer säkert gå ner i pris, för det är nog många som viker sig på priset, tror jag. Jag tror det. Ja. Du ser, Ben, det finns hopp för dig. Ja. Jag köper den från USA för 3 000, men det landar ändå på 4,5 när det är med importavgifter och allting. Mm. Mm. Så det är inte lönt att hålla på. Nej. Liksom. Nej. Då tror jag ju mer på att hoppas på Dalhalla. Boendet är ju klart för mig. Nu är det bara biljetterna. Mm. Jag har biljett, jag har boende, men hur jag ska ta mig dit, det har jag ingen aning om ännu. Det måste jag lösa. Fast det har du gått ut och annonserat. Ja, jag har annonserat om det och allt möjligt. För båda de här dårarna. Ja, på något sätt kommer man väl dit. Annars får man väl söka så här radiohjälp. Nej, men åker jag dit, åker jag ju bil dit, Marcus, och den biten löser. Ja, men du ska väl se båda kvällarna? Det är inte bestämt än. Åker upp den 13:e så åker jag gärna med dig, för du har fina bilar och man sitter väldigt bekvämt och fint i dem där. Så att det är inga problem. Och skulle du åka hem samma kväll så går det också alldeles utmärkt för min del. Då kan jag ge bort rummet till någon annan i sådana fall som kan behöva det. Jag kan ju säga så här, jag har boende för 2 kvällar. Ja. Vad bra då. Ska vi avsluta här nu då och tacka för Mogges medverkan, och vi får nog återkomma till dig när det gäller vinylfrågor, för du vart ju lite ställd där när vi frågade. Ja, jag har ju inte varit så insatt de senaste 2 åren, om man ska vara ärlig. Men jag återkommer gärna och pratar. Och så bara forsade ur det fakta som inte jag har någon jäkla aning om. Det ena och fanskap. Vi har lärt oss massvis med nya ord idag. Jaha, okej. Okay. Ja. Ja, det är bra. Framförallt kutten. Kutten där, ja.
Nej, men det är, man kan ju djupdyka hur mycket som helst i Sverige. Liksom.